på Lakai Store, som är ett speciellt skomärke som utvecklas inom skateboardåkningen. Det är alltså inte Nike, det är inte Vans och det är inte Adidas. De går väl ganska bra och nu kör en massa footwork här och har riktigt kul på brädan. Det där är han uppe på rälen. Bra rytm. Kolla på all artwork på den där på grip-tapen. Det är jättesnyggt ut. Och så rail tape. Ah! Färgglada hjul också. Ser riktigt kul ut. Hon har knäskydd på sig, hon har åkt i ramp också. Ja, där kommer en backside shove. Alla grenar här. Och nu får ni se något väldigt speciellt från 70-talet. Daffy! Det är en cool grej. Ser bra ut och det är kul att göra. Gå tillbaka till en bräda lite snyggt. Så då kan ni tänka er vilken otrolig, hur otroligt många år ni kan åka skateboard alla som är i tonåren nu alltså. Vi har ju proffsåkare som är över 50 år. Steve Caballero är här till exempel, Mike McGill är här. Har du sista trick? Försöker jag 50 cash för att Ja, stora applåder, tack snälla.